Vad menas med en fleromättad fettsyra? Och i en fleromättad fettsyra, här finns minst två stycken dubbelbindningar. Mellan kolatomer i fettsyran. Och med det menar jag så här att om jag ritar upp något kolskelett för min fettsyra så här, så har jag dubbelbindningar på två ställen. Och de kan sitta efter varandra så där. Eller de kan sitta väldigt långt ifrån varandra så där, men någonstans i min fettsyra så finns det alltså då flera stycken dubbelbindningar. Dubbelbindning, dubbelbindning. Det kan vara två, det kan vara tre, det kan vara fler, men en fleromättad innehåller alltså flera stycken såna här dubbelbindningar.